Hein Stenberg, til spelet kvöld, 8-8 mot IHP og i Gundadal. Er det et utslitt som du har vært nøkter vi nå da i Dissen Lever? Ja, det er alltid at det har gått bra nøkter vi. Ja, fyrre halvleger, det var ikke godt. Men så fikk vi en skål for alle han har løst nå, og kom inn og gjør det godt at sette han løst. Det är tidligare som lite förpurrat till att HAPE kanske blir hejlig morse där ikväll. Det gör det kanske uppe suttligare som grannar till HAPE. Ja, det gör det. Det är motivation till Lockon att här skulle ytterskolan släppa att jobba framför Lockon och kalla sig morse där. Så det var, jo, det var super. Det blir alltid att få bänk i Gundadalen, men också ett ikväll. Så gå och spela till att det klarar att få att här på sjur. Det är, vi där finns ju styrsko i Sjärtny helt. Norman och Tröntor, Morsan Hörg och och måste nog gå så han det. Och tar över fantastiskt sätt ni helt. Det är faktiskt så jävligt. Det har också klart så gott. Ja, och kväll så fick du lögglod av Vattlund. Men tala också korsen att det är en bra. Jag tar över Thompson var en mål som en player. Men han fick som en skej att ha i mål och kom. Och så släpps du attra av Vattlund. Hur känns det attra av er i det? Jo, det är fantastiskt. Jag är också mycket vant av det. Men nu jag sa att Thor fick en skej att han började halta. Och så blev vi sätter hit upp och ta bara inna bergast. Ta fint, fullt stylet. Och du har kommit fullt fyrt i att han har skrivit så du fäxt långt och inna för sommar. Ja, det är 100%, men det är nästan där.